Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen in i köket. Där vi idag ska ta och öppna våra nakenfröpumpor. I alla fall 3 av dem som jag tycker är färdiga. De här skördade jag i slutet av september. Nu är vi i början av december. Så de har legat på övervåningen i rumstemperatur och mognat. När jag skördade dem så var de fortfarande väldigt gröna. Nu har de fått en mycket finare orange färg. Och vi ska ta hand om fröna, ta ut dem och torka dem. Och sen tänkte jag också att vi ska använda pumperköttet och göra pumpapuré och frysa in. Jag brukar nämligen ta och ha pumpakött i bröd när jag bakar. Och kanske någon också ska vi ge till hönsen så de får lite gottis. Så häng på! När pumporna skördas så är de ju fortfarande gröna. Skörda dem så de inte blir förstörda av frosten. Och då är skalet väldigt mjukt. Nu har det legat och hårdnat till sig ordentligt så vi ska se. Det brukar vara en liten kamp att ta sig in i dem. Jag föredrar en sågtandad kniv. Och sen försöker jag bara gå varvet runt. Och tror jag vi har kommit hela vägen runt. Ska vi se om vi kan lyckas med att öppna den. Ta ett extra varv här. Här kommer den. Så här har vi insidan med alla fröna. Som vi nu ska ta och lossa. Det är bara att ge sig in med handen och gräva ut dem. Jag tar loss dem och lägger dem i ett durkslag så att vi kan skölja av alla trådar och sånt sen. Man ser väldigt tydligt på den här tycker jag hur fint fröna sitter. De är liksom insnurrade här. Så man får lossa dem. Sitter de i en hel kanal tillsammans. Och det här är nakenfröpumpor så de har inga fröskal. Vilket gör att man kan äta dem bara så här, färska. Utan att skala. Men det också gör är att de väldigt lätt börjar grå om man väntar för länge med att öppna upp dem. Jag hade hittat ett frö. Så jag la det här. Där man ser att det har börjat grå. Så det är en liten balansgång mellan att de ska få mogna fram ordentligt. Men de ska inte börja grå allt för mycket inne i pumpan. Då var alla 3 pumporna öppnade. Nu ska vi ta och skölja av de här så vi får bort kladdet och vi ska ta bort alla de här strängarna också.
Så det är en till som är grunt. Gå och äta. Nu när de är rena och fina ska vi ta och torka dem. De är ju färdiga att äta nu om man vill äta dem färska. Men om man vill spara dem så ska vi torka dem. Det finns ju en del sådana här platta frön som inte har matat på sig. De brukar jag ta bort om jag hittar dem. Annars så gör det inget, de bara följer med. Fördelar vi ut i ett tunt lager så att de inte rör allt för mycket med varandra. Och nu låter vi det här torka i 40 grader i en 8-10 timmar. Under tiden torken surrar så ska vi ta och göra pumpapurén. Och då börjar jag med att ta bort de här strängarna och det gör jag genom att bara skrapa med en vanlig sked för att få loss dem. Och sen så ska vi baka dem i ugnen. Nu ska de här pumporna in i ugnen på 175 grader varmluftsugn. Om man inte det så tar man 200 grader. De här är så stora så de ska vara inne i alla fall en timme i ugnen innan de är klara att ta ut. En timme och 20 minuter har den fått varit inne nu. Så nu ska vi ta ut den. Och medan den där svalnar så sätter vi nästa plåt. Nu låter vi det svalna lite så vi kan skala av skalet som brukar lossna väldigt lätt. Sen så ska vi lägga det i en skål och låta det svalna helt innan vi kör det till en puré. Pumparna har fått svalna lite så nu ska vi ta och ta bort skalet.
Och det bör lossna lätt. Gör det inte det så får man ta in den i ugnen en stund till. Då är det dags att ta fram stavmixen, så ska vi mixa ihop det här till en puré. Färdigt. Sen är det bara att packa ner det i fryspåsar och frysa in det. Och jag tycker det är ganska lagom att ha 4-5 deciliter i varje påse, men det gör man helt som man vill och vad man har tänkt använda det till. Dag 2 och pumpafröna har svalnat efter att de har torkat, så nu ska vi hälla upp dem på burk. Så av 3 öppnade pumper så fick vi ungefär en halv liter med torkade frön. Och sen bakade jag 2 stycken i ugnen och gjorde pumpapuré, som det blev 16 påsar där det var ungefär 4-5 deciliter i varje påse. Sen har jag en pumpa kvar som hönsen ska få äta upp också. Och sen så har jag 10 stycken pumper som ligger uppe på övervåningen och väntar fortfarande på att jag ska öppna upp dem och ta hand om alla fröna. Och den här sorten som jag odlar både i år och förra året heter Retzer Gold. Tidigare så har jag också odlat sorten Olga. Jag tycker Retzer Gold är bra för att den mognar lite senare när det är dags att öppna. Men fröna håller bättre, de börjar inte gro lika snabbt som hos Olga, är min erfarenhet i alla fall. Odlar du nakenfröpumpa och vilka sorter i sådana fall? Och vad gör du med dina frön? Vi brukar mest stoppa våra i müslin, kanske något bakverk också. Berätta gärna ner i kommentarerna så syns vi i nästa video. Hej så länge!